Kolla. Kan det uppdateras eller? Så är det på 100 år. Ja, det låter som en hes jävla jättefan vad det. Det låter jävligt hes i alla fall. Ingen smink heller. Ja, det får stå ut. Som dig. Så. Shit, vad tjocka kinder hon hade. Boop. Smink, ta bort sminket så länge. Så. Den är faktiskt gullig den här. Men kan man få... Eller man tar svart. Blond. Då får man rosa. Brunt då. Gula. Men det var fint. Vi köper den. Ska vi ha smycken kanske? Fjädrar. Jag gillar bara gula fjädrar. Så det är matcha. Solbrillor, gula. Nej, det blir för mycket gult. Så. Sminklar vi har i alla fall. Frågan om man ska ta något sånt där kanske. Frågan är om vi ska ta lite brunt kanske. Så nej. Den där är fin. Får bli så där. Läpparna. Ska vi ta röda läppar kanske? Nej, den. Så, det är skitbra. Så ska vi köra lite... Oj. Ska vi ändra... Oj, något var jättesmart. Så... Så där någonting. Så, lite medel eller lite mellan sådär. Då ska vi gå in på kläder. Ska vi börja med överdel. Vi ska ta ett vanligt gult linne kanske. Lite annat. Inte. Jag blir nästan för gul tror jag. Den här är lite snygg. Men vi tar den i svart. Fast det är vinter nu så... Kan ta den där annars. Det blir jättebra. Ska jag ha byxor också? Finns det... Vi såg mycket svart. Var inte de här vita? Ja, det var typ gråvit. Nej, inte gult. Rosa. Vad svårt det är när man ska... Nej, jag tror det var militärbyxor. Såg ut som det på lilla skärmen sådär. Den här för byxorna. De är vita. Ska vi köpa dem där. Och så tar vi ett par höga skor. Och nu ser vi såna där byxor.
Nu blir det höga skor. Nu vill jag ta de här i svart. Eller om vi ska ta dem i svart. Den där kör vi på. Vi kanske ska köra en gul tröja i ett fall. Eller om vi ska köra på gula byxor. Någonting med gult i klassen tänkte jag mig. Så vi får lite mer gult. Jäklar. Ja, det har varit för gult, kände jag. Nu har jag den här gula. Nej. Men det känns som att det blir för mycket gult på ovansidan på kroppen liksom. Eller på överdelen. Så vi kanske ska ta... Vet du vad vi gör? Vi tar den här. Ta den i svart i fall. Sådär. Så ska vi gå över till finkläder. Och då tänker jag mig typ en klänning. Sådär bara. Ska vi gå in riktigt stort och ta en värsta brudklänning. Nej, det blir för mycket. Den här är jättefin. Eller den här. Köper den här tror jag. Gud vad ont i halsen. Vita höga handskar. Har vi inte det? Kan man ungefär på den. Sådär. Och så ska vi ta bort den där armbandet. Så. Men jag funderar på att vi ska ha en annan klänning i vilket fall. Den typ. Och så ska vi ha en... Jag undrar om det finns någon... Gud vad snygg vi är. Jag gillar egentligen inte. Från när vi ska ta långt hår. Den där typ. Glasögon vill jag inte ha. Sådär någonting. Jag tycker det är faktiskt jättebra. Ska ha på skor också. Ta den där. Och syns den inte under där. Så. Finkläder. Ska gå in på idrottskläder. På en här träningstopp. Det är typ svart. Man kan ju inte ha den här frisyren och ska träna. Det ser bara roligt ut. Då kanske hon ska ha uppsatt hår. Typ den där. Jättebra. Hon kan inte ha jeans när hon ska träna. Så vi kör in på ett par svarta shorts tror jag. Sådär. Och så kör vi på ett par skor. Också i svart. Så matchar lite. Skitbra. Sovkläder. Jag kan ju ta den där och så heller. Det är bara roligt. Så när jag sover så brukar jag oftast bli utsläppt. Så för de flesta sover ju med... Där är det till morfylla. De flesta sover ju med tofs. Så jag tänkte om man skulle göra något sånt här. Det är typ en verklig sovfrisyr. Så här kvällsfrisyr man har på sig. Tror vi ska sätta på oss en pyjamas eller vi ska ta för typ de där. Och sen ett par
Det är inga svarta. Här kan man liksom, ja, svarta där typ. Och sen de här tofflorna är söta. Man får dem i en annan färg, typ rosa. Sådär. Det är typ en mysdress. Och så får den också rosa. En som har vitt. Tar den vitt. Och så går vi över till fest. Har vi någon klänning här också. Frågan är om vi ska köra på typ något sånt här. Det är typiskt festklänning. Frågan är om vi ska hitta en fin festfrisyr. Jag typ sån här. Det är typ fest. Eller vi tar på den här. Skitsnyggt. Fan vad snygg alltså. Jag tycker vi kör på den här. För det är liksom standard kan vi prata. Standardfrisyr typ på fest. Sen kan man kanske ha typ nörhängen. Med rosa ringar kanske. Men de var snygga. Sen ska vi gå in på en riktig festsminkning tänkte jag. Så vi kör på rosa läppstift. Vi tar lite rosa tema sådär. Sådär. Snyggt sådär. Fy fan. Nu frågan om finns det här i rosa. Alltså jag gillar rosa, det kanske märks. Lila finns den. Men vi tar den i svart, jag tycker den var fin. Ska jag ha några fina skor till det? Frågan om vi ska köra den här. Ja. Vanliga sådana där kanske. Alltså det är svårt att välja, vad heter det? Så här, kläder till skor till fest. Men det ska inte vara för liksom, det ska vara liksom ganska, men sådana här är ju fina. Vi tar med rosa. Sådär. Vi kör på sådär. Det går jättebra. Så kör vi på badkläder. Eller badkläder. Badoutfit. Så vi kör nog på bikini tror jag. Ska vi köra rosa här också? Nej. Frågan om man ska köra mönstrigt. Mönster. Det gillar jag. Den där. Vi testar och ser. Den var samma den. Nej, det är inte samma. Jag vet inte riktigt vart den är. Men det finns någon. Det var den där. Jag vet inte om det finns någon specifik eller om man bara ska ta en vanlig svart under eller sådär. Så kan vi inte ha den här frisyren när vi ska bada. Det känns ju lite knasigt. Så jag funderar om vi ska ta ett uppsatt typ den här. Och så lär vi ha. Finns det inte en sån där solhatt? Jag tror att det finns en solhatt man kan ha till. Den stora, den här. Den är jättesöt. Den är skitfin. Och så tar vi bara solbrillor till det. Och då ska det självklart vara. Man ska ha rosa. Ja, det passar inte till baddräkten. Vi lär hitta någon färg som passar.
Vi tar svarta. Sådär. Det är skitbra. Ja, då är Camilla färdig. Tror jag. Så vi klickar väl. Fast nej, vi skulle ha fler. Vi klickar den här. Vi kör på en pojkvän till henne. Så kör vi på... Ska vi se. Snyggt bara. Han får vara lite tuff sådär. Så vi kör på... Ska han laga mat? Ska han vara kock? Det kan vara. Kreativ kanske? Kan man ta... Matfantast såklart. Och så kör vi på... Om man ska köra på utåtriktad. Så där typ. Så börjar vi med ansiktet. Vi kör på en... Lite... Nu måste vi köra på en... Vänta. Alltså näsor är så svårt. Den. Den är för smal. Den är fin. Vi kör på den. Så ska vi ha inte bruna, inte gröna, för det hade hon. Vi kan ha blåa ögon. Gud, vilken fin blå färg. Vad är för blå? Nej, det är för ljus. Jag tycker den var jättefin här. Ska vi köra på... Nej, jag ser så trött ut med de där ögonen. De här ögonen kanske. Nu ser ut som en kines. De där var fina. Vad kör vi på? Ska vi byta mun? Mun. Vilken smal mun. Vad mun smal de blev. Ser bara roligt ut. Jäklar vad stora. Jag tänker mig någonting... Nej. Någonting sånt. Typ. Sen tror jag att jag inte ska ha någon mustasch. Ska vi se vad det finns för hår. Ska vi ta någon... Han ska vara blond. Nej. Men så tråkigt om båda är brunetter. Så man ska köra kolsvart hår. Det var lite grått. Det var svårt. Men jag tror vi kör på blond ändå. Det blir liksom... Så kör jag på... Kan inte ha... Vi kör på svarta ögonbryn. Det får bli så. Nu ska vi köra på blonda. Då. Ja. Vi kör på dem. Eller på den kanske. Fast vi ska kolla om det finns mer annat hår. Ta! Det är typ breads. Flätor. Jag har svårt att välja hår. Det fanns inte mycket hår på killarna. Inte killarna. Man bara ska ha ett vanligt kort frisyr. Sånt där typ. Vi kör på den här. Ska vi ha keps kanske? En svart keps kanske. Man ska ta... Ska vi köra lite grönt tema kanske? Eller man ska köra blått tema på honom. Lite mörkblått. Det blir snyggt.
Vi testar tycker jag. Vi testar. Se hur det blir. Glasögon kanske? Nej. Vi kör sådär. Det blir säkert jättebra. Men sen det finns några snygga tröjor. Med blått tema då kanske. Ja. Och skjorta. Den var söt. Men då ska vi kanske ändra till en svart keps ändå. Så det blir... Så där någonting. Och så kör vi på ett par byxor. Jag tycker den här tröjan var jättesöt. Så jättemycket ut och skön. Så jävligt varmt ut och det är vinter också fortfarande. Så. Men nu kan jag inte komma sådana där igen. Så jag har ett par rejäla byxor. Och vi ska ta på sån här wannabe Adidas byxor typ. Alltså bara 2 streck. Vad händer med 3 streck? Ja. Budgetbyxor. Budget. Vi kör på de där. Ska vi ha ett par snygga skor också? Jag måste ta helt vanligt sådana där bara. Converse kanske. Så där någonting. Just det, jag glömde ändå det här. Jag tror man ska ha muskler eller man ska ha muskulös. Jag tror man skulle ha ganska mycket muskler. Något blir sånt där. Då går vi in på finkläder. Oj. Gud, bredaxlad han blev. Shit. Han ska vara så här. Han ska vara så här första kroppen. Jag tror vi kör på den där svarta. Den var fin. Men det kanske finns en annan färg på slipsen. Nej, vi kör på den där. Typ så. Det ska vara svarta till. Jag vet inte om det blir för mörkt. De där. Men ja. Jag tror att de slänger med svarta. Det ser ut som att det ska bli begravning typ. Jag tror inte det i så fall var bättre om man hade de där. Så blir det för mörkt i alla fall. Jag får klippa ryggen. Åh fy. Klart de blåa. Jag tror det ska ha svarta skor. Sådär. Han ska väl så här cool. Ska han ha solbrillor på sig? Borde jag ha det? Solbrillor så att han tar värsta gangstern. Gud vad coolt. Han blev jättecool. Finns det de där? Nej, jag tror inte det finns såna här helikopterbrillor. Jag tar på dem där. Nog till cool. Gå över till idrottskläder eller sportkläder. Oj, vart är värsta hiphoppar nu. Vi kör på undrar om vi ska ta en den här kanske. Alltså vad är det med Sims och 2 streck? Frågan är om vi har kopierat Sims eller om Sims har kopierat oss. På frågan. Kör på det röda temat. Och så röda matchande skor till. Skitsnyggt. Så kläder. Ska vi köra snygga strumpor. Jag tänkte vi skulle köra honom bara med kallingar. Ingen jävla... Men gud. Jävla strumpor.
kan inte ha strumpor på sig när man ska sopa. Det blir bara fel. Oj! Men jag tänkte köpa ett par vita, gråvita. Sån där. Skitbra. Gå över till festkläder. Sen när vi ska ta någon så här... Ta de där i vitt kanske. Nej, det är inte bra. Vi tar svarta såna här istället. Och så kör vi en snygg festtröja till det. Så om jag ska ta skjorta, den här kanske. Ja. Den här skjortan var ju söt. Nu måste jag ta den i vit kanske. Nej. Den här var söt. Jag tar den i typ vit där också. Svart kanske. Eller vit. Så köper den här. Eller andra skor i alla fall. Det känns som inte riktigt nöjd med byxorna ändå. De där känns mycket bättre i så fall. Eller om man till och med ska ta såna här byxor. Så kanske. Och så är jag så jävla snuv och förkyld. Täppt i näsan så ni anar inte. Det är lite obehagligt. Gå över till badkläder. Och killar har ju bara, typ bara välja ett par där. Typ 2 streck igen. Vad fan är det med 2 streck skiten? Jag fattar inte. Ja, vi kör på det. Och så lär vi handla ju ett namn också. Ska vi köra det igen? Vi bara ta någonting. Men frågan är om vi ska samma efternamn. Vi ska vara gifta. Eller tillsammans. Känns ju skumt annars. Camilla Lilja. David Lilja. Det är skitbra. Vad är färdig här? Ja. Då så. Och då ska vi ett barn också. Så tror jag att det räcker sen. För att det blir så mycket annars. Vi kör lite tonåring. Vi kör barn. Vi börjar med ansiktet. Ska vi se. Gud vad in... Oj. Några kinder. Så. Frågan är om vi ska ändra ögonen kanske. Han såg så trött ut. Ser ut som att typ var trött på livet liksom. Han får nog kanske ha... När man också ska ha gröna ögon. Så sin mamma. Oj. Så där någonting kanske. Jag vill inte ha någon hatt på huvudet. Nu direkt in på håret då. Ska vi se om jag ska vara blond eller om man ska vara lite... Sådär någonting. Lite mörkblond typ. Nej. Men vi kör på... Den här var gullig. Ja, ett jättesöt ju. Nu ska jag på solbriller på honom. Värsta hunken nu. Han kommer bli snygg när han blir stor, vi ser redan nu. Men vi tar sådär. Så kör vi på en tröja till det. Undrar om vi ska köra på den söta stilen. Nu ska vi köra på lite coolare stilen. Finkläder grejer. Rikernas barn vet du. Vi kör på det.
svarta jeans kanske. Så där någonting. Alltså alltid man ska göra så här barn så går det så jävla fort för att det är inte så mycket, alltså det är inte lika mycket som på vuxen. Det är som ja, det finns en kategori här, men det är liksom hur snabbare är barn för att som det här liksom, det går fortare, det är liksom bara måste man ta kreativ. Så jag kan ta typ här får vara kreativ. Där. Från också ett namn, Alexander. Så tar vi samma namn. Sådär. Och han ska vara mellan typ. Så går vi in på finkläder. Ska vi köra den där? Då ska vi... Jag tycker vi köper den här kostymen så bra, men att ta andra skor i alla fall. Vi ska ta ett par de där. Det blir bra. Så idrottskläder kör vi på. Vad är det här? Där kan man inte ha när man idrottar. Det är bara fel. Kör på den där tror jag. Och så kör vi på ett par shorts. Jag kan inte prata shorts. I röd kanske. Ja. Så matchande röda skor till. De där. Jättebra. Sovkläder. Om vi ska ta ett... Alltså jag tar mycket svart och vitt känner jag. Ta den i vit. Men då tar vi den i grön bara för att variera. Kallingarna kan inte vara röda. De ska vara... Bara för att variera färgerna så tar jag orange kallingar och grön tröja. Så lite annorlunda i alla fall. Så inte bara samma färg hela tiden som jag har gjort typ på alla grupper. Då kommer vi till fest. Så då tänkte jag att vi tar... Nu finns det snyggt här. Stylade, färdigstilade. Nej. Fest. Och jag tänker också med en sån här... korta med släpp så tar vi en blå tänkte jag. Och så tar vi ett par passande byxor så vi tar på mörkblå kanske. Sånt där. Och skor kan vi ta i de blåa skor. Det blir träningsskor, det blir liksom inte... De där då. Vi kör på den där. Jag tycker det har varit jättebra. Kör vi på badkläder. Och alltså, sådär. Då är jag färdig med familjen. Så då kör vi på en kläder. Fast man kanske ska just det, para ihop dem också. Så jag kör här. Tar vi mamma, så tar vi pappa, så tar vi son, så tar vi maka. Så vill de gifta. Gifta säger jag. Så, vad bra. Då sparar vi här så ser vi hur det blir.